Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av VP-podden. Det är som vanligt jag, Johan Cato, och idag har vi med oss Irene för tredje gången tror jag det blir. Eh, Mest återkommande gäst nu, tror jag faktiskt. Oh. Ja, Ja, välkommen. Ja. jag tar det som något positivt. Ja, men det ska du verkligen göra. Det är Ja, verkligen en av våra favoriter. Och ja faktiskt vad så. bra. Att det Jag inte var tror... så att jag var väldigt otydlig första gången. Jag fick utveckla och bli tydligare för varje gång. Men Nej, ja, men det har varit väldigt bra. Jag kommer ihåg senast så pratade vi om, jag kommer inte ihåg vad det kallades riktigt, men det var ett väldigt intressant avsnitt, kommer jag ihåg. jag tror att Eh, vi var inne på discretionary bias. Nej, ja, ja, effort. precis. Ja, Discretionary effort. effort. Ja. Det var jäkligt spännande tyckte jag. Så att du är ju fylld av massa kunskap, så det försöker vi tappa ut så mycket som möjligt vi kan av. Faktiskt. Det är kul. Mm, Men det är kul. idag så kanske vi inte skulle prata direkt träning, eller vi kommer säkert hamna inne på det lite grann så småningom, skulle inte förvåna mig alls. Men vi har haft många avsnitt, eller många fler avsnitt med Amstaff-folk, ett med Staffe-folk, eller en Staffe-kunnig. Och när det kommer då till Pitbullen så ville jag ju prata med dig framförallt om det. Av flera anledningar, men framförallt kanske i Sverige så på svenska ska vi säga så har man pitbullen inte så mycket, man har inte så mycket kunskap om rasen pitbull eller amerikansk pitbull-terrier då. Utan den kommer in i det här gråzonen liksom som är så debatterad framförallt de sista åren här nu då. I Mm. kamphunds... Jag gillar ju ordet kamphund. Så. Jag vet att många tycker att det är jättehemskt. Men jag gillar ju ordet så att jag brukar använda det. Men muskelhundar kallas de väl också, tänker jag. Ja, jag använder ju kamphund själv. Mm. Jag har ju skrivit en bok om kamphundar. Så att det är inte ett ord som jag räds för att ta i min mun, helt enkelt. Nej, men det är väl bra. Och jag tycker att det är lite så här, man kan ju vinna tillbaka vissa ord. Det är väl ett av dem som jag tror också att, ja, men använder vi det på rätt sätt så vinner vi tillbaka ordet till den positiva, till rätt betydelse ska vi säga. Det behöver inte vara positivt men att det är rätt betydelse för den. Och det Mm. är sällan något negativt liksom. Vi har brukshundar och vi har kamphundar. Och vi har sällskapshundar till exempel då. Mm. Mm. Ja men vad kul. Du Irene, som sagt Mm. vi har ju haft lite Amstaff och Staffe-folk här som har pratat om de raserna och det finns ju ett väldigt nära besläktat då med pitbull-terriern. Men om du drar lite grunden liksom var den kommer ifrån och sådär. Mm. Och kanske lite om vad du tycker om rasen och vad du ser i rasen idag. Så kommer jag säkert ha Ja. massa frågor längs vägen. Ja. Så. Jo, men ska vi förstå någonting av de här hundarna i stort och inte bara om American Pitbull Terrier så tycker jag att det kan vara värt att titta lite längre tillbaka i tiden. Och det vi följer tillbaka det är ju bulldoggar, för det här är ju inte terrier. De är ju genetiskt sett bulldoggar. Både Amstaffen, Staffordshire Bull Terriern, Pitbull Terriern också och såklart Bullin. Och då om vi backar tillbaka tideräkningen tillräckligt mycket, ja, men då hamnar vi ju hos romarna under romarrikets storhetstid. Och de hade ju sina stridshundar med sig under erövringstågen ut över Europa. Och när romarriket sen söndrade och föll samman så var det ju naturligtvis så att en del av de här stridshundarnas ättlingar kom ju att stanna kvar i det forna romarriket. Och det är ättlingarna till dessa hundar som sen skalades ner till i storlek till det som vi känner till som bulldoggar. Och de här har ju utvecklats under århundradenas gång till hundar som användes som catchdogs i gripande jakt och hundar som används för att hantera boskap i olika sammanhang, men kanske framförallt för att
att gripa tag i nötboskap som är på väg åt fel håll genom att springa fatt och bita sig fast i mule eller huvudregion och fungera som en liten bromskloss. Och nu pratar vi om tider där nötboskapen inte alls var av samma storlek som de är idag, utan mycket, mycket, mycket mindre. Och då var det ju fullt möjligt för en hund i 20-kilosklassen att faktiskt klara av detta. Och dessa tidiga bulldoggar, men det var ju hundar som inte alls var att likna med dagens engelska bulldoggar, vilket kanske är det man tänker först och främst på när man hör bulldog, om man inte har dragit det här tankesättet ett par vänder. Utan tittar vi på gamla etsningar, framförallt gamla kopparstick då från 1300-talet och framåt, så ser man ju att det här var ju hundar som såg ut ungefär som dagens pitbulls eller som dagens amstaffar eller som dagens lite smidigare staffar. Så att dåtidens bulldoggar var, så vitt vi vet, ganska så lika det vi har idag i form av våra kamphundsraser utav bulldog-typ. Men sen hade vi då en period med nödår med massa torka under 1800-talet, där stora delar utav både Nordens befolkning och även då Storbritanniens befolkning tog sitt pick och pack och drog över Atlanten till det nya förlovade landet, och så hade man ju såklart med sig någon annan hund. Så den här populationen utav då brittiska bulldoggar uppblandade med en liten gnutta terrier under 1870-talet. De kom ju liksom att delas i två, så att vi fick två olika populationer som utvecklas åt olika håll. Dels den då nordamerikanska delen, och sen har vi då kvar då den brittiska på den europeiska sidan. Och jag ska väl kanske nämna lite mer om det här med den här uppblandningen med terrier. Att det släpptes en forskningsstudie 2017 som där forskargruppen har kartlagt det genetiska utbytet mellan olika hundtyper. En väldigt spännande forskningsstudie, men det är ju från den som vi har lite mer kött på benen och mer eller mindre då vet att det vi har att göra med är just bulldoggar med en liten gnutta terrier i och inte det omvända. Och det som är spännande där också, det är att man faktiskt då ser att det är inte bara hundarna som vi kanske då slarvigt också kallar för bullen terriers, alltså våra hundar av kamphundstyp från bulldog-gruppen, som har terrier på vrå, utan terrier finns det också i de andra bulldograserna, alltså även fransk bulldog, engelsk bulldog och så vidare. Jag tror att det även finns terrier i boxen, men jag är inte riktigt hundra, men jag tror det. Och tillika så finns det ju då bulldog-gener hos de irländska terrierraserna. Så att det har ju blivit ett ömsesidigt utbyte som man har kunnat tidsbestämma till ungefär 1870-tal genom att följa vad vi kallar för mitokondrie-DNA som nedar står på mödernets sida. Så back to America nu då. Ja, vad händer i Amerika? Jo, i Nordamerika så kommer de här hundarna att kunna fortsätta utvecklas som kamphundar och som jakthundar på ett sätt som man kanske inte kunde i Storbritannien, där djurskyddslagstiftningen trädde i kraft redan 1835. Så där blev det ganska så begränsat när baitings förbjöds. Men i Nordamerika så är det mycket friare, så att den här typen av hundar, bulldoggar med en liten gnutta terrier, ja men de kommer ju faktiskt att utvecklas åt ett litet annat håll än vad vi ser i Europa. Och under 1900-talets början så var den här typen av hund ganska så populär och började registreras. Vi får ju tänka på att det här var ju då en tidsepok när vi människor hade lite extra fascination för rasindelning, och man hade ett ökat intresse för att dela in både grödor och djur i olika kategorier. Så att det blev liksom lite på modet att skapa stamböcker och att börja registrera. Så det här blev en ganska populär hundtyp som då kom att börja registreras redan 1898.
och fick då bland alla möjliga olika namnförslag namnet American Pitbull Terrier. Och man kan ju undra sig, men var 17 kom det där terrier från då? Med tanke på att man faktiskt kanske mer i vardagligt tal kallade dem också då för bulldogs kort och gott. Men det fanns olika benämningar för den här typen av hund, och i och med stambokföringen där i slutet av 1800-talet så blev det då American Pitbull Terrier utav dem. Och de kom att användas som just kamphundar i hundkamp under en lång tid framöver. Det var ju någonting som faktiskt inte blev lagstadgat på nationell nivå kring förrän runt 1970 i USA. Så att de var ganska sena. Men då pratar vi om nationell nivå också. Så där har vi liksom den historiska utvecklingen utav American Pitbull Terrier. Sen ökade ju det här intresset för att också då kunna ställa ut den typen av hund, vilket gjorde att vi fick ett 50-tal pitbulls som sen kom att utgöra basen för vad vi idag känner till då som Amstaff. Precis. Som så vitt vi kan se det då är en utställningsvariant utav Pitbull Terrier. Exakt. Från början så registrerade alltså det är ju sjukt spännande för ordet terrier är ju så otroligt tätt förknippat med de här hundarna, men att de då genetiskt har så liten bas i terriern. Alltså det är ganska spännande, och med tanke på deras beteende. Utseendemässigt så ser man ju jättestor skillnad från nästan alla andra terrierraser. De sticker ut jättemycket från, om man säger, FCI-gruppen terrier liksom. Men beteendemässigt så är de ju hyfsat lika i intensitet i alla fall liksom. Men jag tycker inte det. Du tycker inte det? Nej, okej. Nej. Nu lever jag med en liten Patterdale terrier också som liksom urtypen av terrier. Nej, precis. Jag ser många fler drag av bulldog skulle jag säga än vad jag ser likheter med terrier. Men och det är ju väldigt naturligt, och det är jag ska ärligt säga att jag hade inte koll på den där forskningsrapporten. Jag trodde ju att det var mer terrier i. Så det var kul. Det fick jag lära mig något helt nytt. Men det förklarar ju också. Det är inte så mycket. Alltså bara titta på pälsskillnaden på terrierraserna överlag. Och de här bullhundarna då. Så är det ju extrem skillnad. Och det är intressant. Det förklarar ju om det är så pass lite genetiskt samband mellan. Jag har en sammanfattning av den här studien som finns på vår hemsida hundarochverket.se. Så där kan man ju vad kul. Man kan läsa den om man inte är ett fan av att läsa forskningsrapporter. Ja, precis. Så har vi den liksom i sammanfattad form. Bra tips. Ja. Yes. Jo då, bulldoggar är de. Ja. Med en liten grotta terrier. Ja, men precis. Lite terrier för att vara i. Ja. Ja, men det är bra ju. Ja, förlåt att jag avbröt dig, men jag tyckte det var så spännande bara. Ja. Jo, men det är spännande. Jag håller helt och hållet med. Sen finns det ju det finns ju hur mycket som helst till att säga om denna ras. Jag vet inte riktigt vilket håll vi ska låta det barka idag. Nej, men eller hur. Det här är jättespännande. Jag var... det är många år sedan nu, men säg 15 år sedan så var jag ju super nördig när det gällde det här och läste allt jag kom över. Och det har ju hänt lite sedan dess, framförallt så har minnet liksom bleknat lite kan man väl säga så, när det gäller mycket av de här sakerna. Vilket har blivit gråare och minnet. Ja, men precis, eller hur? Det har hänt massvis med saker så. Men det är ju kul för när man såg hur otroligt populär rasen var i USA under egentligen efterkrigstiden. Vi pratar slutet 40-talet och sen framåt i princip fram till 80-talet ungefär. Om jag kommer ihåg rätt så var det en väldigt populär ras. Eller typ av hund, ska vi säga. Ja, vi ska väl säga så här att det vi kan läsa oss till, det är ju att de var ju väldigt populära, som du sa nu, under mellankrigstiden. Men efter andra världskriget så kom andra raser på mode. Så att de förde nog en ganska så tynande tillvaro
undanskymda gårdar, som catchdogs, som ja, men kamphundar, fighting dogs. Och det var inte förrän under arbetet med den nya upplagan då utav Animal Welfare Act i slutet av 60-talet som ett par journalister började uppmärksamma att hej, hörni ni, vi har faktiskt hundar avlade för fighting här i vårt land. Som de återigen fick ja, men ögonen på sig, men då av helt andra anledningar. Tidigare hade de ju varit ja, men, The All American Dog och varit otroligt populära och välkända för sin stabila mentalitet. Men som sagt, när hundarna faktiskt inte längre var så där omåttligt populära utan andra raser tog deras plats så föll de i glömska och minnet av dem som heroiska, stabila hundar det kom ju liksom att blekna. Och tyvärr så gjorde de här journalisterna ett felaktigt antagande, nämligen att hundar som är avlade för slagsmål naturligtvis måste vara omåttligt aggressiva. Eller vara aggressiva. Och man skrev en krönika i ämnet. Och återigen så kom ju den här typen av hund att då öka och bli populära, men i kretsarna i helt andra kretsar hos de som faktiskt önskade en hund som då kanske faktiskt var lite mer av den aggressiva varianten. Ja, precis. Ja, och det var väl liksom ett startskott för en hysteri som vi inte riktigt har sett slutet på än idag. För med den här krönikan som då publicerades i dagspress så följer ju då en ökad popularitet och hundarna hamnar ju då i hem som kanske då inte riktigt kanske skulle haft hund överhuvudtaget. Och det dröjer ju inte länge förrän det här blir en självuppfyllande profetia och vi får liksom fler olyckor. Och då är ju liksom redan hundarna i rampljuset av andra anledningar än vad de har varit tidigare. Och 1986 så sker då en incident som också då filmas av ett tv-team. Och då är det en hund vid namn Benjamin. Det är högst oklart vad Benjamin egentligen var för ras. På bild så ser han ut att vara antingen amstaff eller pitbull eller något där mittemellan. Som faktiskt då angriper en djurskyddsinspektör som ska tillfångata honom eller omhänderta honom. Och biter henne ganska rejält i handen. Och tittar man på den här filmsnutten så ser man en hund som när Matte släpper ut honom i huset väldigt målmedvetet springer fram emot djurskyddsinspektören och direkt griper tag i hennes hand och ruskar. Så att det var lite sådär att man tänker att det här är en hund som faktiskt är tränad för att bita tag i armar eller händer. Men den här filmsekvensen den kablas ju sen ut i nationell tv och ja, nu har vi ju ytterligare bränsle på elden. Och sen har det ju bara rullat på. Och de har ju tyvärr blivit mer kända som The Devil's Lapdog än något annat. Verkligen. Och skulle vi säga då tyvärr egentligen med startskottet i form av en väldigt dåligt underbyggd krönika. Ja. Men du, det här Benjamin, det har jag inte hört talas om innan. Hur fasen har jag missat det? Men kan det vara minnet som sviktar, farbror? Ja, men det känns som det. Jag känner mig 200 år gammal för tillfället faktiskt. Herregud, ja. Men för det tror jag ju liksom inte. Du kan inte ha gått miste om det under alla år. Nej, det låter ju högst osannolikt. Det är nog, ja, vi får nog undersöka skallen här snart tror jag. Ja. Nej, men du är ju nybliven småbarnsförälder. Ja. Vad förväntar du dig? Nej, det är sant. Och minnet har väl aldrig varit min absolut starkaste sida, ska vi vara ärliga med att säga. Ja, men jäklar. Och det kablades ut på nationell tv då, antar jag. Hela... Ja. Och exporterades ju sen också med internets hjälp. Det här var ju, tror jag, 1987 kan det ha varit. Möjligtvis att det var 1986, men jag tror att det var 1987. Ja, någonstans där runt omkring i alla fall. Så att ett par år senare så får det ju jorden runt i lite hastigare tempo kan man väl säga.
Precis. Och sändes ju även då i svensk tv. Framförallt under det här Kalla fakta-avsnittet som gick 1994. Ja, precis. Där man då synade dessa mördarhundar i sömmen. Och det blev ju, vad ska vi säga, startskottet för vår rasspecifika lagstiftning som vi har haft i landet. Mm. Vi har också haft rasförbud. Ja, men precis. Bara inte så länge, tack och lov, utan gick ju i graven 1997 för att förhoppningsvis inte återuppstå, men det vet vi ju aldrig. Nej, precis. Det är en fight som känns som att det kommer pågå, ja, tills tiden är över på något vis liksom. Ja, ja, Tyvärr. Mm. Men det är som om man då tittar i Sverige, där slutet 80, början 90. Jag vet att det kom in några amstaffar där i den vevan. Vet vi, fanns det några liksom riktiga pitbulls i Sverige under den tiden eller? ja, det fanns före amstaffen faktiskt. Jag tror att det finns ju såna här inte riktigt helt klart bekräftade uppgifter om att det har funnits några ströhundar under ganska tidigt 1900-tal i landet. Men sen fick vi ju in några hundar som är mer bekräftade då 1988. Men som sagt, det fanns förmodligen några ströhundar där tidigare också. Precis. Så 88, och sen tror jag inte att amstaffen kom in förrän 91 eller 92. Nej, kan det precis. Någonstans där har jag hört talas om 91-92, första amstaffen. Precis, det var väl Sommerfeld som tog in några. Ja, jag tror det. Det låter bekant. Kolla. Ja. Ja. Jag kanske bara ska fräscha upp skallen. Det finns där inne någonstans. Ja. Ja, nej, men sen dess har vi ju haft en ganska liten population av pitbullterrier i landet. Så. Och då kanske man ska prata lite grann om vad är då en pitbullterrier? Ja, för mig så är ju det en hund som har registrering som American Pitbull Terrier från American Dog Breeders Association eller från Bonafide Kennel Club. Men man ska också vara medveten om att det förekommer ju hundar som liksom är registrerade under falsk flagg också. Men i runda slängar så, ja, stambokföring bör ju finnas. Precis, och då är det första var ADBA. Och sen så det andra var Bonafide. Bonafide, okej. Det hade jag faktiskt inte koll på. Lite mindre register. Ja, precis. För det ska man ha med sig också att alltså, tittar man på amstaffen så är det ju AKC då i USA och FCI i Europa. Men det finns ju också något som heter UKC i USA. Och där kallas amstaffen för pitbull. Alltså det har ju varit så besynnerligt, för UKC godtog ju aldrig den här uppdelningen mellan amstaff och pitbullterrier. Och det var ju också från UKCs register som man handplockade 55 stycken hundar för att utgöra startplåten för amstaffen. Men UKC som sagt, de godtog aldrig den här uppdelningen. De höll ju benhårt fast vid den uppfattningen under lång tid. Och det var ju också under många decennier så kunde man ju dubbelregistrera hundar. Så att hade man en UKC-registrerad hund som det stod det ena rasnamnet på, så kunde man med lite välvilja rekvirera ut ytterligare en stamtavla med det andra rasnamnet på. Det är helt galet. Så att inom pitbull-svängarna så nej, UKC-registrerade hundar är inte renrasiga. Inte renrasiga pitbulls, de är inte renrasiga amstaffar heller, utan de är ju liksom något mittemellan. Precis. Så att nej, de godtar vi inte som ett seriöst register på den fronten. Sen kan de ju kanske vara bra i andra läger. Men precis. Inte någon... det är inte pitbulls man registrerar där i alla fall. Nej. Ja, men och det där, jag vet att det finns många som inte tycker att det där är så viktigt, men någonstans så gör det i min värld i alla fall, så blir det någon typ av kvalitetsstämpel på vad det är för någonting liksom. Ja, och det är därför jag liksom är lite
svävande med mina åsikter också, därför att jag vet ju också att det finns ju många rasrena pitbulls som faktiskt inte är registrerade, men någonstans så försvinner ju då, precis som du säger, den här ja, men definitionen av vad en rasren hund egentligen är. Att det handlar inte bara om genetik, utan det handlar liksom också om att vi kan säkerställa hundens stamtavla. Så att, ja, men just det här med vad är en ras, det är inte liksom helt lätt navigerat. Vi kan ju ta en DNA-typning och så kan vi se att en viss hund är 100% rottweiler. Genetiskt sett, ja. Men om den inte har någon stamtavla så kommer den inte kunna få några avkommor som kan registreras som rottweiler heller. Så att, ja, men det behövs ju liksom båda delarna. Den ska ju vara genetiskt sett både av en och samma ras som den också har en stambokföring för. Precis. Ja, nej men det där är... Ja, jag personligen tycker att det där är väldigt viktigt. Det kommer ju upp nu till exempel här, det var någon biologisk firma i USA som har genmanipulerade vargar på något sätt, har fått fram en så här gammal, precis, och då är det så här, ja, vad är det där för någonting egentligen? Ja, genetiskt är de en sak, utseendemässigt är de en annan, ja, och så vidare. Och det finns många definitioner, men därför är ju att ha stambokförd hund, så har man i alla fall ett bevis bakåt vad det är för någonting liksom. Och en kvalitetsstämpel för vad det är, framförallt hälsa och mentalitet, kan jag ju tycka då, som är de stora puckarna. För med tanke på det då, vad är det för något som sticker ut både fysiskt och hälsomässigt och mentalt för pitbullen då? Ja, men det som kanske attraherar mig till mångt och mycket, det är ju att det här är en ras som är bevarad. Den är liksom inte förändrad. Jag pysslar ju lite grann med bevarande avel när det gäller andra husdjursraser. Jag tycker att det är ganska så spännande och fascinerande med olika avelsstrategier. Men i en värld där vi liksom förändrar våra hundar ganska så mycket och har gjort det många gånger till det sämre när det gäller deras hälsa, så är ju liksom pitbullterriern en ras som liksom går emot strömmen lite grann. Det är klart att det finns många andra raser också som faktiskt är bevarade mer, men vi har ju väldigt många raser som faktiskt är omgjorda ganska så kraftigt de senaste decennierna eller senaste halva seklet. Men för mig så är det en viktig punkt, att men det här är en ras som faktiskt är bevarad. Den är inte förändrad, utan den är lik sig själv, både mentalt och utseendemässigt. Och det tycker jag är fantastiskt faktiskt. Sen kan man ju diskutera, men hur pass bra är det nu då när vi har en miljö runt våra hundar som faktiskt har förändrats så extremt mycket att våra hundar idag inte mår bra av den miljö vi sätter dem i. Ja, men det är en annan femma det. Men jag är fascinerad över att de faktiskt inte är förändrade till sitt utseende för att behaga oss människor. Och jag tycker att de är fantastiska i sig, så som de är. Men sen är det ju att ja, men de är ju väldigt variationsrika. Det här i och med att de inte är bundna till någon ska vi säga detaljerad rasstandard, så kan ju en pitbullterrier variera ganska så mycket. Det ser vi ju för sig också hos staffarna. Som är ändå ganska så snarlika. Men man ska ju vara medveten om att när vi har en ganska så generös rasstandard, för det finns ju en i ADB som är knuten till hur de ska se ut, men den är ganska så löst sammanfattad. Så att vi ser ju pitbulls som är både små, och vi ser pitbulls som är lite större, och de kan ha lite olika utseende, olika färger, och öronen kan vara både framåt och de kan vara uppåt och de kan vara bakåt, även om den stora massan är ju hyfsat lik varandra. Men de är ju väldigt aktiva och har ju verkligen
det här lilla extra att ge. Om man nu vill jobba med sin hund fysiskt så finns det liksom en extra växel som vi när det gäller exteriöravel kanske till mångt och mycket faktiskt har dämpat. Och det tycker jag är riktigt, riktigt, riktigt kul. Men det är ju inte en varmanshund. Det är det ju verkligen inte. Och Det är det ju är väl lättare att... egentligen alla hundar som har något bevarande driv i sig kräver ju också en förare eller en ägare som i alla fall uppskattar det och använder det på ett liksom för att tillgodose hundens behov liksom. Nej, men precis. Så gillar man att jobba fysiskt med sin hund så ja, men då kan man ju faktiskt nyttja den här extra växeln som de kan lägga i. Precis. Och som sagt, jag som etolog, jag tror jag har sagt det tidigare, men jag kan ju inte förstå och jag kommer aldrig någonsin acceptera att man selekterar efter utseende. Det går liksom inte in i mitt huvud hur man kan välja avelsdjur efter utseende. Nej, precis. Jag förstår ju liksom inte det. För mig så är det, ja, men, det är så konstigt. Ja. För premierar du utseende så kommer du någonstans att nedprioritera hälsa och mentalitet. Ja, vi har många bevis på det, om inte annat. Att det är åt det hållet man hamnar så småningom. Liksom. Ja. Sen finns det alltid uppfödare som tänker steget längre, absolut. Det är inte så att någonting är svartvitt. Men jag personligen håller ju mig ifrån utställningsavlade raser, exteriörselekterade raser. Jag vill inte vara en del av det. Stödja den typen av tankegångar eller avelsarbete. Och det är ju också en anledning till att jag hellre väljer en prestationsavlad ras än att jag väljer en exteriöravlad ras. Och då går ju faktiskt många av de här FCI-registrerade raserna bort. Eftersom det är organisationer som ändå ganska tydligt vurmar för just utställningsdelen. Ja, och utställningsdelen det är ju exteriört. Det finns en liten gnutta med mentalitet, men det är väl mindre till och med än vad det är terrier i en pitbull då antagligen. Ja. Nej, men självklart så krävs det ju en viss typ av gallring för att klara av att befinna sig i en liksom, utställningsmiljö. Absolut, men den är ju inte på långa vägar det nålsöga som prestationsaveln har gett under många århundraden. Nej, precis. Det ska man ju vara medveten om. Och som sagt, om ändå fokus ligger på exteriör, ja, men då tror jag att man missar så otroligt mycket som är av vikt idag också. Ja, men det tror jag du är helt rätt. Det är faktiskt... Det är... Ja. Sen är det väl svårt att liksom hur gör man utvalet på prestation idag? För det är ju... Ja. Vi vill ju inte sätta våra hundar i en grop och se vad de är kapabla till. Även om det försiggår fortfarande runt om. Så hur ska man då göra urval på prestation, tycker du? Jag tänkte att jag bara skulle visa hur en sån här stamtavla ser ut nu då. Ja, ja. Gå lite kläm på det. Jag ska bara leta upp någon. Jajamän. Så här ser det då ut. Stamtavlan från Ja, precis. ADB. Ja, En sån ska man få med. precis. Annars Och har det man är en viktig del faktiskt. Få veta vad det är för någonting. Man kan få höra vad man köper så att säga. För det är fortfarande någonting man köper i de flesta fall. Men om man inte kan bevisa vad det är för någonting så är det fortfarande en fin hund många gånger man köper. Men man vet faktiskt inte vad det är för någonting man köper. Jag tänkte jag skulle leta upp en sån här Bonafide-tavla här också. Ja, precis. Som jag har någonstans. Finner ur bild.
Precis. Vi kan prata så länge. Ska jag bara rota här i Ja, mitt men precis. Nej, men för att om man, jag vet inte riktigt hur man när det gäller officiellt då, liksom, när man gör urval på prestation idag på en pit till exempel. Jag vet hur man gör det på brukshundarna, det är väldigt tydligt. Men jag vet inte vad man har för parametrar som är godkända liksom. I staffen har man ju det här Athletics som i alla fall någonstans är ett försök till att ha någon typ av prestationsurval då. Men på pitsidan har jag ingen aning om hur man gör det där. Ja, nu ska vi se. Nej, det åligger ju liksom varje enskild uppfödare egentligen. Det är ju det som är en nackdel kanske med aveln utanför FCI, att vi inte har något schysst sätt att sammanställa olika meriter. Precis. Det är lite trist faktiskt. Det hade nog behövts. Så att det åligger ju varje enskild uppfödare egentligen att redovisa vad hunden har för meriter som gör den avelsvärd. Precis. Ja, jag börjar närma mig här. Herregud, fantastiskt. Spänningen är olidlig. Nej, men och det är väl, det är lite synd. Samtidigt så förstår jag ju komplexiteten i att ta fram någon typ av urvalskriterier liksom. För det finns så många olika sätt och man har olika inriktning vad man tycker är viktigt så att säga. Ja, Waypullen kan ju vara en del utav det. Jag personligen tycker väl att det är en väldigt bra del i det. Någon typ av lydnad, även spår och så vidare är också delar som kan vara väldigt bra liksom att använda sig utav då. Men just det där fysiska arbetet är det ju alltid klurigare. Jag hittade en kopia av den, men den får duga. Ja, det får duga. Det är liksom väldigt lik ändå. Ja, precis. Men då står det bonafide. Ja, så en och där kan man vara registrerad i båda? Eller är det... Ja. Det är ändå bra ju. Yes. Ska vi fortsätta? Vi var... jag vet inte om du kommer ihåg tråden riktigt. Men vi är på att prata om rasklubbarna ju. Gjorde vi? Nej, det gjorde vi inte. Stamtavlor pratade vi om. Förlåt. Stamtavlor har vi pratat om. Ja. Nej, men vad jag kommer ihåg så har vi pratat om historiken. Och att vi har att göra med bulldoggar och inte terrier. Rent genetiskt sett i alla fall. Precis. Och vi har pratat lite snabbt om just att pitbullterriern är prestationsavlad och att den är bevarad och inte showavlad. Precis. Vilket är någonting som attraherar mig då. Och så har vi spanat på stamtavlor vad man ska få med sig om man ska köpa en pitbullterrier. Precis. Så det finns ju så mycket man skulle kunna nörda ner sig i och prata om när det gäller pitbulls överhuvudtaget. Men vi kanske inte ska gå allt för djupt. Men den stora skillnaden tänker jag mellan amstaffen och pitbullterriern, det är ju att den ena är showavlad och den andra ska vara prestationsavlad. Sen kan man kan ju prata om olika typer av prestation, men i dagsläget så vill vi ju såklart värna alla lagliga och icke-blodssporter som prestation. Precis. Det är väl viktigt att ha med liksom. Man får ju inte blunda för just fighting-bakgrunden egentligen inte hos någon av de här raserna. För att det är ju så stor del av deras beteende idag. Och också att man faktiskt får tänka på att raserna och framförallt då pitbullterriern har prestationsavlat enligt cajunreglerna för fighting. Är ju vad som har borgat för att den har så pass schysst mentalitet i grunden idag. Och det gäller ju absolut de andra raserna också. Att det är ju ett nålsöga de här hundarna har passerat som selektion. När de har använts som gripande jakthundar eller baitinghundar eller fightinghundar i hundkampen. Och hur blodigt och hur otrevligt det än må ha varit så är ju
det som har borgat för det vi vill ha idag. Så jag tänker att man behöver liksom titta lite grann på de där hundarna som har spillt sitt blod med en stor vördnad och faktiskt ja, men, känna en viss ödmjukhet inför det. Ja, verkligen. Verkligen. Som sagt, man får inte blunda för att det är genom den tuffa historien så att säga vi har de här egenskaperna som vi värdesätter så högt idag. Liksom. Så att, det här är kloka ord. Ja, Jag tror att vi verkligen. skulle komma in lite grann på just rasklubbar. Jag hade ju en liten lista här som jag gav dig. Ja, precis. Ja. För det är ju också lite rörigare när det gäller icke-FCI-registrerade raser. De raserna som är FCI-registrerade, de har ju sina rasklubbar under SKK till mångt och mycket. Precis. Men hundarna som liksom, raserna som registreras i andra register, ja men de har ju fristående rasklubbar och nu har vi en i Sverige. Nu har jag haft en som har legat nere länge. Det var ju Svenska Pitbull Terrierföreningen. Jag tror faktiskt att först i upplagan, det var ju Kamphundsklubben, men det var ju så ohyggligt länge sedan. Okej, ja. Herregud. Den kan jag lova, den hade jag faktiskt inte hört talas om. Nej. Nej. Men Kamphundsklubben, den fanns före SPF, alltså Svenska Pitbull Terrierföreningen. Jag kommer liksom inte riktigt ihåg så mycket mer än att den har funnits. Men, och jag kommer inte ihåg vem som var verksam i den överhuvudtaget heller. Nej. Men SPF fanns ju under en ganska lång tid och tyckte jag gjorde ett väldigt bra jobb. Sen satt jag med i styrelsen där också under ett gäng år. Och det fanns många riktigt dedikerade och väldigt duktiga pitbullentusiaster med i SPF. Men tyvärr så gick SPF i graven och kom ju sen att ersättas av men lite löst jag ska inte säga löst sammanhållen för det är det absolut inte, men det är inte en medlemsförening, men APBT-federationen. Det är en liten grupp med experter på sina områden som vurmar för pitbullterriern i Sverige. Och där sitter jag med också då. Och det jag skulle komma till det är just att i dagsläget så har vi inget underlag för att ta in medlemmar överhuvudtaget, utan vi verkar egentligen bara mot myndigheter och med informationsspridning. Så att nu har vi faktiskt fått styr på en hemsida som kan vara värd att besöka om man vill lära sig lite mer, där jag har knoppat ihop precis varenda text. Så det är mig man får lämna klagomål till eller ros till. Precis. apbtfederationen.se. Där hittar ni det. Ja, det är väl värt. Det ska vi se till att vi har länkar till och sådär här nu också. Ja, det vore ju toppen. För där har jag ju samlat ganska mycket. Och nu säger jag för att det är inte alls som alltid har lika mycket tid och engagemang. Och det är helt okej. Men jag tycker att jag har fått ihop ganska mycket där som kan vara av intresse för den som vill veta mer. Och det är ju en sida som riktar sig då både till myndigheter och till företagare och enskilda personer som faktiskt vill ha lite mer koll. Precis. Ja, men det är jättebra. In och spana på den. Verkligen. Ja, men sen har vi ju också jag nämnde ju ADBA som stambokförande register igår. Vi pratades vid. Precis. Och ADBA har ju också en del lokalklubbar, ADBA-sanktionerade klubbar. Och den närmaste nu som jag tror bildades, måste varit förra året, finns nu i Finland. Okay. Och ADBA-sanktionerade klubbar har ju möjlighet då att anordna, eller ska ju tror jag till och med, anordna tävlingar och conformation shows också. Även om pitbullterriern då inte är en exteriöravlad ras så finns det ju då exteriöra bedömningar i samband med olika tävlingsevent. Så då är det ju framförallt en del weightpull tror jag nog. Jag är inte riktigt så här 100% insatta i hur de kommer göra i Finland, men vi kan väl hoppas att de får med lite weightpull i den där, för att det är ju weightpull-scenen i Finland just nu är ju lite haltande kan man säga. Så att det hade varit jättebra om någon kunde ta upp den biten där lite mer också.
Ja, vad händer där egentligen i Finland? Vad kommer du komma ut med en Eh, tävlingsbana? Nej, alltså problemet var väl det att de blev av med sin bana här nu då, som de har haft i Klaukala väldigt länge. Och sen så står Ja, de egentligen utan en EVPL-bana då. Och vad jag vet, det finns någon annan rälsbana där, men den är för kort för EVPL-reglerna om jag förstår det rätt då. Så där kan man inte ha någon tävling. Ja. mm, Och så har det väl varit lite trytande då engagemang som vanligt i föreningsvärlden då. ja, Så hänger det på några få individer och ja, livet och allt vad det nu är ja, det är ju som är så. där. Ja, Det krävs ju att när en har lite mer engagemang och så får den göra lite grann, men den behöver ju ersättas av någon annan sen, så att det är inte precis, alltid samma precis. person som ska dra det tunga lasset. Exakt. Mm. Och det är väl det som är det tuffa med Oipullen. Det är ju bansituationen överlag tror jag. Norge ser det ut väldigt bra ut i, men vi har lite samma problematik i Sverige. Från år till år liksom med permanenta banor så. Så att, nej men det hade varit kul om det blev någon typ av Whirlpool i alla fall i Finland. För jag tror att det finns ett intresse där som man kan tappa in på. Det är lite som Mm. Whirlpool och Stockholm. Det finns ett intresse men det är svårt att få det att funka liksom när det gäller bansituationen. Det är ju väldigt många som tränar Whirlpool i Stockholmstrakten liksom. Och ni har ju gjort ett jättejobb där liksom. Så att det kommer sakta men säkert tror jag. Ja, nu har vi rev ju vår bana. Du försvann där ett tag. Ja, Vet jag inte vad försvann där. Jag vet inte vad Ja. som hände. Men min internetuppkoppling var visst lite Ja. instabil Nej, här. men Ja. vi plockade ner vår bana här på Hundarverket för 1 år sedan och gav plats åt vår nya hundhall som Mm, står här ute nu. Men tanken är att vi ska bygga upp vår utomhusbana. Som det är nu så är det ju då träning inne i hundhallen mm. som gäller. Så får vi se. Ja, men det har vi sett att det är en del som är där inne och tränar i alla fall. Så att det är Ja, ju det är ett steg åt rätt håll i alla fall. ja men precis. Det Precis. gillar vi. Ja, okej. Men så ADB har en avknoppning eller vad ska man kalla det i Finland? Ja, men en ADB-sanktionerad klubb. Ja, tydligt och enkelt. Ja. Ja. Men det skulle ju vara en dröm att kanske få till någonting liknande här i Sverige. Att faktiskt kunna få till underlag för att kunna ha en klubb med liksom verksamhet för APBT-entusiaster. Vi får väl se vad som händer på den fronten. Ja, det får vi hoppas. Behövs fler som liksom drar åt samma håll. Exakt. Man ska orka. Rasklubbarna är ju faktiskt viktiga överlag tycker jag. Det kvittar egentligen Ja, vilken ras man pratar om. De gör oftast ett väldigt, väldigt stort arbete. Oavsett om ja, det är FCI eller inte. Så, ja. ja, Ja, och nu blir det väldigt mycket prat om mig. Och det är ju nej, ja. det är inte bara jag som är APBT-federationen, även om det kanske verkar så just nu. Men ja, så att jag vill inte liksom förmedla bilden av att det är min klubb, för det är det verkligen inte. Eller min förening, det är det absolut inte. Men jag var ju med och hade ett föredrag och utbildade riksdagspolitiker under APBT-federationens flagg. Det var nog kan det ha varit i februari förra året. I alla fall förra vintern. Och gjorde ju det tillsammans då med SKK och Hundstallet. Det var ju trevligt och det gav ju faktiskt, tror jag, ganska bra effekt. Vi fick ju en skrinläggning av den där motionen om rasförbud i alla fall. Ja, men det känns som att det kanske inte var det enda, men det var nog en stor anledning till att många stannade upp lite i hetsen som var faktiskt. Mm. Så att det var ju många som drog mycket liksom högt last där, eller stort last där under den senaste debatten liksom med rasförbud då. Och det Ja, gjorde ni ju fantastiskt bra allihop måste jag säga. För att det ja, då är såg man inte skrämmande. mycket. Nej, det kan jag tänka mig. Det kan jag tänka mig. Jajamän. Ja, men när man registrerar, om man säger att man skulle ha valpar då registrerar man det fortfarande i ADBA Ja, eller den andra klubben då i USA. ja, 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 precis. vad Precis så är bra. det. Och Jättebra. det är ju inte jättemånga hundar i Sverige, alltså pitbulls i Sverige. Nej.
Och med pitbulls nu så menar jag då ADB-registrerade hundar. Precis. Men vi kanske räknar med någonstans runt en 200. Så att det är verkligen inte många. Och jag kan väl säga att jag är faktiskt ganska glad för det, för att det är inte var mans hund. De har lite mer driv många gånger än en genomsnittlig amstaff eller en genomsnittlig staff eller bully. De passar verkligen inte i var mans hand. Man ska vara medveten om att de har jaktbeteenden väldigt, väldigt ytligt, och att det finns en risk för att de faktiskt riktar jaktbeteendena mot andra hundar. Så att det är inte var mans hand. De passar kanske inte riktigt i tätbebyggda områden, och man ska ha en god hundkunskap och ett stort ansvarstagande blir det ju. Man ska ha mycket ansvarskänsla. Verkligen, verkligen. Kräver mycket, både mentalt och fysiskt liksom. Härligt. Yes! Du var ju så, vi fick ju avbryta igår då ju, så att det var ju så bra så du skickade ju över en liten lista här på det vi kunde gå. Och då har vi väl nästan, det är väl BSL kan vi ju prata om i evigheter liksom. Det får nog bli ett annat avsnitt. Det är så otroligt stort. Precis. Det finns otroligt mycket att grotta ner sig i när det gäller BSL. Ja. Så det får det bli. Verkligen. Men sjukdomar och så här, för det här, det finns ju någon sån här bild av hos många att renrasiga hundar är sjukare än blandrashundar och så vidare, och för att man vet om då en del rasspecifika sjukdomar liksom. Hur ser det ut på pitbullen där? Min känsla är att det är en ganska frisk hund överlag. Ja, och jag vågar nog säga att det kan hänga ihop med att de är prestationsavlade till mångt och mycket. Sen måste man ju också tänka på att prestationsavel var kanske någonting annat för egentligen 20 år sedan och bakåt än vad det är idag. Det är mycket som faktiskt går åt fel håll, även när det gäller aveln av pitbullterrier. Men det som finns problem med är ju hudsjukdomar och allergier som ger hudbesvär. Och det finns det ju, om man kan säga att det kan vara lite svårupptäckt. Ofta så hålls ju hundarna utomhus i andra delar av världen där det är lite varmare klimat. Om vi då importerar en hund som faktiskt är symptomfri och kanske har symptomfria föräldrar och symptomfria syskon och så vidare, så tar vi in den i vårt hus här och håller den som hushund, så är ju risken att vi faktiskt får en utveckling där hunden får hudbesvär för att de tidigare liksom inte har exponerats för de kvalster vi har till exempel och den inomhusmiljö vi har inne. Så att anlagen kan liksom finnas utomlands, men kanske inte då uttryckas. Ja, precis. Så hudproblem har vi ju definitivt. Och i vissa linjer så är det ju otroligt mycket mer än andra. Och det är så pass tydligt till och med. Ja, det finns vissa linjer där jag verkligen mer på förhand kan säga att men här har vi liksom risk för att den här individen kommer få hudproblem, allergier. Och i och med att pitbullterriern, precis som många andra prestationsavlade raser, ganska tajt linjeavlats, så ja, det är både på gott och ont. Precis. Men det gäller att som köpare vara otroligt väl påläst och verkligen göra sin läxa. Det förekommer som sagt en hel del allergiska hundar även då i Sverige. Så där behöver man ha lite koll. Det är väl synonymt egentligen för alla utan de här bulldoggarna då överlag. Jag vet amstaffen lider av det också en hel del. Det har blivit bättre och bättre ska man väl säga också på grund av när det blir mer avel i länder som Sverige där vi håller hunden inomhus liksom. Så vi ser det och det pratas om det liksom. Men
när de är ute så är det. Jag hade ju min Akilla, hon var ju kvalsterallergiker. Bodde i ett nybyggt hus så var det ett stort problem. Vi flyttade ut på landet till en gammal sommarstuga där det blåste rakt igenom, så hade hon nästan Ja. inga problem. Så att det var så himla tydligt över hur exponeringen liksom gjorde Ja, stor skillnad verkligen. nej, men Ja, precis. Ja, det är ett jäklans gissel för våra hundar med ja. dessa allergier. Men du, hur ser det ut? För tittar man på Amstaffen så pratar man mycket om höfter och armbågar. Och när man tittar på en del pitbulls, framförallt när det gäller armbågarna, så kan det se lite, de kan se lite annorlunda ut i sin liksom hela uppställningen med hela fronten så att säga. Du tänker på de här lite mer utställda Ja, armbågarna. precis. Ja. Mm. Mm. Men är det någonting som man har sett liksom, eller screenar man för det överhuvudtaget, eller hur ser det ut? Alltså, det är nog ganska sparsamt. Mm. Jag personligen har inte haft några hundar med vare sig armbågsleds eller höftledsdysplasi. Nej. Jag ska väl i ärlighetens namn säga att Vira inte är röntgad, men de som vi har röntgat har inte haft några diagnoser, inte upplevt några besvär heller, vilket Nej. inte är garanti för att det inte finns några problem då, men där kommer vi tillbaka till det som vi berörde igår också, att en stor funktion med SKKs avelsdata är ju att vi lätt kan liksom tillgängliggöra eller synliggöra resultat. Och sånt finns ju liksom inte inom ADB, Nej. tyvärr. Så att även om uppfödare röntgar så är vi har liksom ingen online-möjlighet att söka på resultat. Så där får man kolla på varje enskild uppfödares data på Precis. röntgen. Ja, och där är ju SKK är ju extremt långt fram, känns det som, överlag när det gäller den biten. Att det faktiskt sökbarheten och transparensen framför allt är ju väldigt svensk, om vi säger så, ska jag tippa på. För jag tror inte det ser likadant ut i resten av FCI i Europa faktiskt, att det är lika lätt att få tag på. Ja. Jag är inte Jag har riktigt säker. ingen koll på det. Nej. Nej, Ja, men det är behövs. en känsla bara, ska vi säga. Så att jag har ingen Ja. data att basera det på. Men ja. Nej, men jag tänker att det behövs ju en sån transparens för att vi ska kunna anpassa våra hundar till det liv som de ska leva idag. Precis. Ja, men så är det ju verkligen. Du, jag tyckte det var ju jättekul när vi pratade, eller när du berättade om de här gamla romerska bulldoggarna eller jakthundarna eller stridshundar som de var väl mest liksom. Och att pitbullen i princip är, kanske inte riktigt från helt oförändrad från den tiden, men väldigt... Nej, inte där. Nej, men väldigt, väldigt lik fortfarande, liksom sitt ursprung i alla fall. Hur ser man liksom i beteenden och sånt där idag? Kanske inte från romartiden, men om vi går tillbaka slutet 1800-tal, början 1900-tal, där vi kanske har lite mer koll på beteenden och mentalitet framför allt. Liksom. Vad är det som sticker ut hos pitbullen i de aspekterna? Det har varit en väldigt lång fråga, Johan. Ja, förlåt. Nej men Nej, men alltså, alltså, i och med att den har den här bakgrunden liksom, så jag har ju kanske, det var ett försök till att ha en ledande fråga utan att leda. Men vad är det liksom som sticker ut i mentaliteten hos en pitbull idag? Tycker du? Om vi ska göra det enklare. Ja, nej, men precis. Jag fastnade lite grann i tanken där kring att ska vi jämföra pitbulls då och nu, då kan vi liksom egentligen bara dra tillbaka tidräkningen till slutet 1800-tal, början 1900-tal och jämföra med vad vi har idag. Men vi hade ju inte, det fanns ju liksom inte samma möjlighet att mäta hundarnas beteenden som vi har idag. Och jag ska också villigt erkänna att vi har ju väldigt knacklig, bristfällig statistik över hur pitbulls i Sverige funkar idag också. Det vi har är ju gamla resultat från SPFs tid, när vi faktiskt anordnade både MH och även L-tester för pitbulls. Men då vet vi inte riktigt vad ska vi jämföra det med egentligen. Nej. Ja.
det vi kan jämföra med, det är ju utseende då och nu. Ja, Och liksom säga att okej, dåtidens pitbulls såg ut ungefär så som mm, dagtidens pitbulls gör. precis. Ungefär. Inte så mycket förändrat. Men det som sticker ut idag när man ska titta på mentaliteten, det är ju just den här otroliga viljan att ta i med kroppen. Mm, Och den här stora jaktlusten som ska finnas där. mm, Och att vi har en hel jaktkedja, alltså från att man i alla fall åtminstone att man ser ett byte till att man liksom fullföljer jaktbeteendet genom att gripa och ruska. mm. Och det är ju inte alla hundar som har, om vi nu ska liksom titta utanför bulldog-gruppen. Nej, precis. Men det är de två delarna som jag tänker är viktiga att få med sig om man nu funderar på att skaffa en pitbull-terrier. Så att ja, men de är ju oftast väldigt vänliga mot människor. Men vi har ju de här delarna som man hela tiden behöver jobba med. Och tycker man om dem, alltså tycker man om att ha en hund som har den här olidligt stora viljan att ta i med kroppen, men då kan ju en pitbull kanske passa. Om man dessutom har den här stora ansvarskänslan då, och vet med sig att det kan leda till ganska stora olyckor också om man inte är duktig på att planera och att Precis. använda koppel. Exakt. Och det sista där, det skulle man väl vilja säga till i princip alla då. Använda koppel överlag liksom. Ja, vi har inte råd med fler olyckor. Även om vi har lyckats sopa bort det direkta hotet om rasförbud så har vi ju verkligen inte råd med fler olyckor. Det räcker med att någon person faktiskt blir skrämd och vi får en anmälan på oss för att vi ska liksom att det ska ge ringar på vattnet. Jag tror inte att gemene man kanske alltid tänker på hur stort ansvar vi har när vi har dessa korthåriga mellanstora muskulösa hundar i att faktiskt undvika att jobba bort ifrån hotet om rasförbud. Exakt. Och det är ju, vare sig man har en ras eller inte, så har man lika stort ansvar för att i gemene mans ögon så är det samma. Det är bara olika storlek på dem i princip. Och olika färg. Ja. Och det är jag ju väldigt tydlig med att det här är ju en typ av hund och inte bara pitbullterrier utan det här är ju en typ av hund som ska hållas kopplad. Det spelar ingen roll att just du tycker att du har en hund som faktiskt klarar av att gå lös. Därför att den du möter vet inte det. Precis. Det handlar inte bara om att ta ansvar för vad hunden må tänkas göra utan det handlar också om att skydda omgivningen från att behöva liksom bli skrämda. Det är koppel på. That's it. Eller inhägnad såklart. Precis. Men det här är inte en hund man har för att kunna gå lös med i Hagaparken. Nej. Exakt. Nej, men det jag skulle säga, det är ganska bra när man råkar få en vän som man inte hade tänkt sig, som visar sig vara väldigt hundrädd. Och då inser man liksom att det har ingen betydelse vad jag vet. För att det räcker att det är en hund. Och när det är en person som man faktiskt bryr sig om så då inser man att just det, det enkla är att bara ha ett koppel på och se till så att den här personen slipper vara rädd. Ja. Så när de har lärt känna hunden så är det oftast inga problem. Men fram tills dess så den rädslan och den tas liksom inte bort bara för att jag känner något annat liksom om min kompanjon så att säga. Precis. Respekt för andra är ju en viktig puck i det där. Ja, men det är samma sak där. Vi skulle kunna prata om koppelansvar eller koppelhållning och ägaransvar hur mycket som helst också. Det är ja, verkligen. Ett inlägg eller ett avsnitt i sig. Verkligen. Ja, det plingar en hel del i min lur här nu så att vi får nog försöka se ihop det. Men vi fick i alla fall en bättre avslutning än den vi lyckades få igår. Ja, det är svårt periodvis att få saker och ting precis som man vill. Men jag är jättetacksam Miriam för att du har ställt upp igen. Alltid lika kul att snacka med dig. Och som vanligt så skulle vi kunna sitta i dagar tror jag. Och diskutera och prata massa olika frågor.
Så att ja, stort Ja, men tack. Är det tack själv. någonting som du känner att du har missat eller som du vill lägga till liksom? Eller Ja, det kommer nog sen. ja, Inget så här spontant sätt just nu. nej. Nej, men du, då gör vi så. Så har jag en del klippningsarbete här nu framför mig med att få ihop det här. Så att, men Ja. det blir kul. Det var bra. Det var jättebra. Oj, shit. Tappade jag hörlurarna också. Allting på en gång. Ja. Ja, det är galet. Men du, vi säger så. Mm. Jättestort tack. Och så ja, förhoppningsvis så hörs vi snart igen. Ja, kanoners. Ha det Härligt. bra. Ha det bra. Hej! Hej då.